Ja, då säger vi välkomna till presskonferensen efter matchen Dynäs-Västerås, som Västerås till slut vinner och straffar. Jag börjar med bortamålet, Karl, vad säger du om Västerås matchen? Nej, men självklart är jag oerhört stolt över grabbarna. Visar liksom att vad i liksom hjärta, vad det betyder i en hockeymatch. Alla verkligen chippade in och jobba för kompisen, för laget. Vi har pratat om det, att vi har varit lite för ojämna i våra prestationer, men nu var vi liksom över 60 minuter så slet vi, och det är ganska viktigt i en hockeymatch. Sen kan jag tycka att lite trevande inledning. Brynäs kom ut och första 10 ganska hårt på oss. De hade ganska långa anfall. Tog ledningen med 2-0 också. Men allt eftersom så tycker jag ändå vi växer in i matchen och liksom vågar vara liksom kaxiga på rätt sätt. Och det är skönt att vi får ut den innan vi tar ut målvakten i slutet också. Och ja, förlängningen är lite chans åt båda håll. Och sen är det skönt att vi kan dra längsta strået i straffläggningen. Tack för det. Niklas, Nej, jag håller med i det de säger här. Det är liksom, jag tycker vi kommer ut på ett jättebra sätt i första perioden. Vi trampar gasen i botten, vi skapar väldigt mycket målchanser och får långa anfall på dem. Sen tycker jag väl någonstans att vi blir lite ängsliga efter deras första mål. Där vi går ner oss. Framförallt passningstempo och flytta pucken snabbt. Sen tredje perioden så tycker jag återigen att vi kommer tillbaka lite grann. Jag tycker att vi har en del lägen där vi kan få något powerplay med oss, för det är en hel del hugg och slag, men ja, det är ju som det är. Så att, de har väl mera puck i övertid också, så att de vinner nog välförtjänt. Tack för det. Ja, Niklas, det där 3-3 målet där, det var ändå videogranskning under fram och stod man efter. Vad pratade ni om, så att säga? Vad vill du för? Nej, jag fick en förklaring som jag inte delger. Jag tycker liksom inte att den är okej. Han ser det på sitt sätt och jag ser det på mitt sätt, för han låser benskyddet på Lindbäck. Och det är i första läget, inte när han slår i pucken, utan läget innan. Först och främst så tar han Lindbäcks klubbhandske och sen låser han benskyddet. Så du tycker att det var fel av honom? Nej, det är han som har dömt. Om ni fick Ingoja försvann också, vad var det som hände där? Jag kan inte svara exakt på vad det är för någonting, men någonting på överkroppen som gjorde att han inte kunde fullfölja, så att säga. Så fick lägga till en ytterligare på frånvarolistan. Ja, hur tar ni vidare här? Det var väl för 5-6 år vars? Ja, vi får se vad vi får ihop för manskapen imorgon på träningen, men jag tror att det kan tillkomma någon i varje fall. Så, men det är ju det som man får hantera på bästa möjliga sätt. Skador och sjukdomar kommer alltid, och jag tycker det är jätteroligt att se våra juniorer som kommer upp och gör ett bra jobb under matchen. De fick mycket speltid och tog tillvara på ett bra sätt. Då. Hur många skulle du säga är aktuella för spel i nästa match? Då? En forward ska jag nog tippa på. Okej. Tack så mycket, Carl. Tack så mycket. Tack så mycket.